fan vad ni sög. Man får följa med en förvirrad tonåring med massa tonårsproblem och lite extra allt. Han har ju sin kompisgrupp som han hänger med och tar hjälp. Och vi som en grupp tar ju oss igenom hela det här, alla de här problemen som kommer liksom i tonåren tillsammans och hjälper varandra liksom. Det finns ju en del likheter mellan den här Bert-serien såklart och den gamla. Men vilka skulle ni säga är de största skillnaderna? Jag tror väl att det är lite mer moderniserat nu. Att det är mer liksom digitala telefoner och inte så mycket analoga. Och det är väl utvecklat så som själva hur allt har utvecklats genom tiderna. Att det är ett annat sätt att prata på. Vi säger andra saker, vi använder andra slang och så. Tora, lead singer och gitarrist. Bert Young, lead bassist. Vilken var den roligaste scenen att spela in? Vi hade ju väldigt kul när vi spelade bowling. Ja. Det kommer jag ihåg. Både off-cam och on-cam. Vi hade ju väldigt roligt. I scenen, dels manusmässigt men också ibland skulle vi improvisera bara spela bowling liksom och sen på lunchen så lyckades vi hitta en bana och så spelade vi lite. Där kände jag verkligen att vi som grupp hade väldigt kul och kom närmare varandra. Men sen så är det såklart, det finns ju massa andra, men just bowlinggrejen kommer jag ihåg var ett fint moment. Jo, men jag skulle nog också säga att jag håller med där, att bowlingen var väldigt fin. Och sen så var det nog den sista scenen vi spelade in på en pizzeria. Det var också så här, det var väldigt fint för att alla hade varit så himla otaggade på att det skulle ta slut. Så ingen hade riktigt, vad ska man säga, insett att det kommer ta slut nu efter den här scenen är klar. Så då satt vi och vi tog flera tagningar och vi käkade pizza och man mådde illa och det var så hemskt. Och sen så säger bara då fadden Emma, så säger hon så här, tack, eller man säger tack efter en tagning liksom. Och sen så säger hon, it's a wrap. Och då minns jag hur alla bara ställer sig upp och bara går ut och så börjar Sammy gråta och kramas och det var riktigt fint faktiskt. Har ni själva skrivit dagbok någon gång? Nej, det har jag inte. Eller... Nej, inte vad jag kommer på. Ja. Jo, men jag gjorde det i lågstadiet. Typ i ett år. Ja. Jag hade såna scener med de där dagboksgrejerna. Och jag har skrivit så mycket i den där dagboken. Och scener, du vet, som var så långa. Och jag skulle skriva liksom. Så min hand blev så trött. Jag blev så trött av att skriva. Vi liksom hade typ... Vi hade en vecka där vi skulle göra typ alla dagboksscener. Så det var typ bara jag med i varje scen och jag skulle bara skriva hur mycket som helst. Flera omtagningar och vinklar. Så jag är ganska klart med dagböcker för nu i alla fall. Och jag menar, Adrian, du har ju hållit på med en del med musik tidigare. Och här har ni ju liksom ett band ihop. Hur var det liksom? Spelade ni någonting på riktigt eller är det? Ja, det gjorde vi ju. Så vi fick ju lära oss lite. Så vi har ju några scener när vi gjorde bandgrejerna. Bert spelar ju bas. Och det har inte jag som Adrian då, har inte jag gjort så mycket. Jag spelar ju gitarr, trummor och piano typ. Och så fick jag liksom spela bas som var liksom... De andra fick gitarr, piano och trummor. Jag går på en musikskola och det är Adrian också. Så jag har spelat nästan alla instrument. Jag har spelat både bas, trummor, gitarr och piano. Men trummorna var svårt. Det var inte en dans på rosor liksom. Men det lät väldigt bra måste jag säga. Ja, jag är ändå stolt över mig själv. Jag tänkte avsluta med en varsin fråga egentligen. Och där Arve då. Vilka är de största likheterna mellan Adrian och Bert på riktigt? Likheterna? Likheterna.
Ja. Uff, vad svårt. Nu vill man inte säga något fel här. Jag sitter och lyssnar. Ja, jo. Jag är fullt medveten om det. Ibland kan Bert vara lite så här, alltså lite frånvarande kan man säga. Att det blir om alla sitter och pratar och så kan han liksom sitta så här och bara stirra rakt in i väggen och tänka på något annat. Och så har det varit några gånger nu när vi har träffats lite efter inspelningarna och käkat, så har du suttit där lite i din ensamhet och så har vi tvungna att vara så här: Dan, hallå. Och så har du kommit tillbaka då. Jag bara fick in att min hjärna behöver processa och tänka. Och ibland så blir det att jag zoomar ut och det händer. Men det är bara för att jag måste ta ett till tänk och tänka på saker. Liten hjärna, mycket att tänka på, brukar jag säga. Ja, tack för det. Och då kommer vi samma fråga här till dig då, Adrian. De största likheterna mellan Arvid och Lill-Erik. Nu ska jag vara väldigt snäll här. Nej, Arvid är ju, och Lill-Erik, båda är ju grymma på att spela trummor. Båda är ju väldigt bra kompisar. Arvid är ju en sjukt härlig människa och vara med, både på set och på kameran och utanför kameran och privat liksom. Och det är ju Lill-Erik också. Han är ju gullig och snäll hela tiden liksom. Så det skulle jag säga är någonting de har tillsammans. Tora är ju väldigt så här, hon bryr sig inte om vad människor tycker. Hon kunde verkligen inte bry sig mindre. Och Lilly är verkligen likadan. Det känns som att om man skulle säga till Lilly, om en person kommer på stan och säger till Lilly: "Ja, hej, jag tyckte att du skådespelade dåligt i den här filmen av någon märklig anledning." Då skulle Lilly vara så här: "Ja. Okej." Okay. Och så skulle hon gått vidare med livet liksom. Det känns nog så, skulle jag säga. Och hur är det med Sammy Walker då? Båda är lite så här tekniknördar. Sammy spelar mycket. Han är väldigt bra på teknik och så. Så det har de verkligen haft. Och det är så roligt, på set så har han alltid hjälpt till om det är någon teknikproblem. Liksom om någon scen när han sitter med datorn. Han vet exakt vad han ska göra med datorn. Han bara, men ta det lugnt, jag kan det. Och så bara sitter han och knappar och alla bara. Ja, han lyckades liksom lösa det på något sätt. Så det är riktigt coolt. Okej, hur säger man trummis på engelska? Drummis. Men snälla, det här är ju för den svenska marknaden. Sammy, vad skulle du säga är de största likheterna mellan Lilly och Tora på riktigt? Jag tycker ni två båda har väldigt coola stilar, alltså på hur ni agerar och hur ni... ja, men alltså på hur ni klär er och liksom vad den här personligheten är liksom cool. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara det rätt, men ja. Så ni är båda väldigt coola. Tycker ni, alltså, men Tora, hon har den här bättre självförtroendestilen, och det känns som att du också har exakt samma sak. Och jag tror det är så du gör rollen lite, eftersom när du har det här självförtroendet så gör du Tora väldigt självsäker samtidigt. Vad skulle ni säga är den största likheten mellan Adrian och Bert? Adrian, han är också, jag skulle säga också en tjejtjusare, liksom. Alltså, inte på samma sätt då, men han har samma idé. Ja. Men, och Arvid och Lill-Erik, det är ju, de är ju rena rama motsatser. Alltså, de är ju liksom inte lika på något sätt. Arvid är ju liksom jättemycket energi har han hela tiden, och han verkligen, nej men bara helt liksom en energibomb. Och han får den här energin, jag vet, alltså jag har ingen aning om var den kommer ifrån. Ibland sover han liksom 3 timmar på natt, men har mer energi än vad jag har på en vecka liksom. Medan Lill-Erik, eller ja, han har väl också rätt mycket energi, men han är ju jätte tillbakadragen och liksom ganska rädd hela tiden, medan Arvid bara släpper loss sig själv och öppnar upp sig för alla och allt. Vilken var den roligaste scenen att spela in? Jo, jag tror min favoritscen är då när jag får den här elattacken. Nej, det var väldigt roligt.
Vi stod i köket och så skulle vi vispa framåt. Och sen medan jag förklarade mitt stora speluppdatering så fick han en liten attack och skvätte grädde över hela salen. Nej, det var väldigt roligt att spela. Både Arvid och Adrian sa faktiskt bowlingscenen. Ja men gud, det hade jag helt glömt bort. Vad roligt. Och så kommer jag att tänka på en till scen nu. Som var en sån här Ninja Warrior-scen. Som jag också tyckte var galet roligt att spela in. När jag skulle klättra och hoppa upp på plintar. Det var väldigt kul också. Har ni skrivit dagbok någonting? Alltså, okej. Okay. Nu blir det lite secrets här. Nej men jag har skrivit dagbok sen jag var typ 10 år. Så jag har liksom hela mitt liv därifrån dokumenterat liksom i en bok och sen så lite på en gammal mobil, typ iPhone 4 som jag liksom, ja. Gör du det fortfarande? Ja, faktiskt. Men det är inte så här regelbundet varje kväll och det är inte liksom att jag skriver en sida exakt om min dag utan det är bara när jag känner för en lite allmänt sådär. Så jag förstår det, för jag var lite nyfiken på den. Alltså ni spelar ett band i serien. Och jag menar, Adrian han har ju spelat musik tidigare. Och det visste sig att det har ju Arvid med gjort. Han går på trum, eller går på musiklinjen nu liksom. Har ni, spelar ni någonting på riktigt eller hur ser det ut för er? Alltså jag har gått på slagverk och trummor sedan jag var 6 år gammal. Men sen spelar jag också, piano och gitarr. Gitarr är inte lika bra, men piano spelar jag också. Och sen så sjunger jag. Och sen så har jag också, eller eftersom mina föräldrar är musiker så har jag också fått den bakgrunden. För jag ända sedan, liksom hela min skolgång så har jag gått på musikskola. Från 6 års ålder. Och så har jag gjort en del musikaler och sådär. Så, ja, en del musik i livet skulle jag säga. Ja, jo, ja, exakt. Jag och Lilly går i samma skola faktiskt just nu och det är också musik, musiklinje då. Skolan är gjord av musik, alltså vi har kanske musik 6 gånger i veckan och det är ganska liksom mycket jämfört med andra skolor. Ja. Så, vi brukar ha de här lektionerna där man väljer ut en låt och sen ska man spela upp den här låten live. Och så ska vi har alltid olika instrument för varje olika låtar vi spelar. Och vi håller på att träna på dem här i en termin och sen när tiden kommer så träder vi dem live. Vi kör hela tiden. Inte hela tiden. Nej, hon har rätt. Hela fucking tiden. Hallå? Va? Nu ska du försöka presentera dig. Pelle? Nej, jag heter Bert.